Hej, mitt namn är Fredrik Eriksson. Jag är 32 år och kommer från Falköping. Det här är min videoansökan till Elitstyrkans hemligheter. Jag kommer från en liten by i Sverige som heter Stenstorp och flyttade till Falköping när jag var 10 år gammal. Jag har haft en något tuff uppväxt med en kronisk njursjuk mamma och en bror som tagit och fortfarande tar droger. Jag spelade fotboll från att jag var 8 till att jag blev 21 och slutade i samband med flytten till Göteborg. Sen har jag läst naturvetenskap på gymnasiet och kombinerade det med fotbollsgymnasium där jag också tagit SM-guld. Efter det blev det kandidatprogram till offentlig förvaltning på Göteborgs universitet, men det hoppade jag av för jag kände att det var inte rätt. Sen har jag hoppat mellan jobben, administratör, CNC-operatör och senare också transportledare. Jag har bott i Stavanger i Norge i 7 år och nu bor jag i Oslo tillsammans med Sofia, min sambo. Jag älskar att resa och res både jorden runt i 15 månader och varit i Australien i 1 år där vi bodde och jobbade i Sydney. Jag skulle beskriva min familjesituation i nuläget som fullt normal inom vissa områden och dysfunktionell inom andra. Och så har det även varit när jag har vuxit upp. Man skulle kunna säga att jag har haft en trygg och normal uppväxt men med inslag av händelser, omständigheter och situationer som har varit väldigt utmanande, fulla av smärta och sorg, men också ytterst karaktärsformande. Jag har en bror som tar droger och har gjort det under många år och jag har tyvärr dålig kontakt med han. Jag har också dålig kontakt med min biologiska far som en följd av att mina föräldrar skildes när jag var liten och tappat kontakten där. Men det positiva är att jag har väldigt bra kontakt med min mamma, min morfar och min styvfar och givetvis också min sambo Sofia som jag har varit tillsammans med i 11 år. Min drivkraft bakom den här ansökan till Elitstyrkans hemligheter grundas dels i min egen nyfikenhet kring om jag har den fysiska och mentala kapaciteten som krävs för att klara av en extremt tuff utmaning som denna, men också för att jag vill bevisa för min egen familj att man kan klara av vad som helst i livet om man har rätt inställning och rätt drivkraft. Det tycker jag är värt att påminna om ibland, speciellt min egen bror. Några av mina främsta styrkor är att jag har en oerhörd mental styrka. Jag har en ganska grym observationsförmåga och ett öga för detaljer. Jag har en enorm beslutsamhet och en vilja att alltid vinna och aldrig ge upp. Jag ser mig som en väldigt lösningsorienterad person. Jag ser lösningar där andra ser hinder och problem. Sen har jag ett väldigt stort självförtroende. Några av mina främsta svagheter är bland annat det sociala spelet som då automatiskt stämplar mig som introvert. Jag är lite av en perfektionist med öga för detaljer vilket gör att jag ibland tenderar att stirra mig blind på små saker utan att avancera framåt. Jag har en överlägsenhet vilket kan leda till att jag ser mig som bättre än andra i vissa situationer. Och det kan leda till att jag verkar arrogant, nedlåtande och otålig. En av mina största bedrifter är en 17-dagars vandring som jag gjorde i Himalaya i Nepal till bland annat Everest Base Camp. Den heter Three Passes Trek och är cirka 18 mil lång. Det blir väldigt mycket upp och ner och vi är massa grupper på 5000 meters höjd cirka 8 gånger med en packning på 15 kilo. Så med tanke på den tunna luften och sättet som vi genomförde vandringen på så skulle jag nog vilja säga att det är en av mina största bedrifter. Min största rädsla är att ligga på dödsbädden och ångra de val som jag gjort i livet eller ångra det som jag aldrig vågade göra. Så jag försöker alltid gå in med den inställningen att rädslan av att skämma ut sig inför andra eller göra bort sig, det är bara en illusion som man inte behöver ge sin energi. Så jag ska alltid sikta på att våga nu, annars kan jag ångra mig. Min mamma är kroniskt njursjuk, men det var ett tillfälle för några år sedan när jag inte var så gammal då jag trodde att vi skulle förlora henne i cancer som en biverkning på alla de tunga mediciner hon alltid tar. Jag minns det som att jag fick axla rollen som stöttepelare när ingen annan fanns där trots att även jag var rädd och ledsen för vad som kunde hända. Jag tog mig ur den situationen genom att fortsätta tänka positivt, hålla modet och hoppet uppe och tro på att allting kommer att ordna sig. Jag baserar min tro på att jag skulle klara SOGs urvalsprocess på följande attribut. Min mentala förmåga, min fysiska kapacitet och uthållighet, att jag är en team player, att jag har en grym anpassningsförmåga och att jag triggas av att utmana mina egna rädslor.